Fiat 124 Spider. En Alfa Romeo Montreal och så en Audi R8. Då tänker ni, var har Biltoki hamnat? Är det en bilutställning? Nej. Det är en bilhandlare, Auto Classica i Ystad. Det är nämligen så här att min hobby, det är att åka runt och göra Biltoki. Men det är när jag inte åker runt och gör Biltoki, då sitter jag hemma och tittar på bilar på internet. Jag vet inte om det är någon mer som är som jag. Och allt som oftast så hamnar jag på Auto Classicas sida. För de har en helt galen blandning bilar. Det är italienskt, tyskt, franskt, engelskt, amerikanskt och det är klassiska bilar. Och nu letar jag efter cabriolet till sommaren och jag hittade en till salu här. En BMW E30 cabriolet som jag vill ha. Och då ringde jag och pratade med Mats som har startat Auto Classica och kände, den här mannen måste jag träffa. Och det ska vi göra nu. Jag tror att han är en fullkomlig biltok nämligen. Vi går in och kollar. Hej allesammans, vi är faktiskt i Ystad. Och jag är en Ystad-grabb. Jag är född här. Jag är faktiskt född i Lund, men uppvuxen här. Min pappa hade bilfirma här, startade 1954. Körde väl fram till 90-talet. Nya bilar. Borgvard och BMW och BMC och Fiat och Alfa och lite japaner också, Datsun. Auto Classica blev registrerat 1995, men det har väl varit, vi var väl igång redan början på 90-talet. Jag hade en period, jag bodde i Kalifornien mellan 79 och 1990, nästan lite över 10 år. Och då pluggade jag där och sen så, när jag hade lite extra tid så hjälpte min pappa att köpa in lite klassiker. Så det blev en hel del faktiskt under 11 år. Och då hade jag lite bra mentor där innan, så jag lärde mig väldigt mycket. Jag åkte mycket på bilauktioner, typ 3 gånger i veckan. Och jag var faktiskt halva amerikan, tyckte jag då. Men då måste jag fråga ändå, när jag, för jag som biltok som inte har haft någon farsa eller morsa med bilintresse, utan jag har liksom, du vet, stått och dreglat i garagen i kvarteren runt där jag är uppe så här. Har du alltid känt lika varmt för bilar eftersom du hade det överallt när du växte upp? Ja, det har faktiskt varit en brinnande låga hela tiden. Och min pappa sålde ju nya Alfa Romeo då på 70-talet och det var väldigt, väldigt nära hjärtat. Och det finns kvar nu, Alfa. Och sen det här med klassiska bilar växte på mig i Kalifornien. Och det är väl där intresset är idag. Det är där kärleken är och passionen. Det är liksom labor of love att gå till jobbet idag. Det är de gamla bilarna. Som jag sa tidigare här i reportaget, att jag landar ju på din sida varenda gång som jag är ute och bilsurfar på nätet. För att jag gillar ju gamla bilar och klassiska bilar och av alla sorter. Och så är det ju här också. Alltså du är ju inte begränsad på något sätt. Alltså vilken sorts bilar är det du går igång på när du tar in? Har du någon linje i vad du letar efter och vill byta in och köpa in? Det gäller ju att hitta guldklimparna. Och efter man har hållit på då i 35 år officiellt och många år innan dess. Så de kontakterna jag skapade i Kalifornien på 80-talet med Mercedes-handlaren och lyxbilshandlaren och så vidare. De jobbar jag med än idag. Så att självfallet har vi utökat kontaktnätet när jag kom hem här med Europa. Vi har importerat 7000 bilar på 30 år. Specialbilar plus minus 100 stycken. Och nya kontakter. Men de jag skapade på 80-talet, de pratar med varannan dag än nu. Och där har vi då fingertoppkänsla. Finner de en E-Type från något dödsbo i Kalifornien, det har jag på direkt. Hitta guldklimparna. Och just den erfarenheten och det kontaktnätet gör att det faller på plats idag. När jag blir 60 år i år. Så nu sitter du mellan 2 stycken bilar som betyder lite extra för dig. Kan du inte berätta om just de här 2? Ja, E-Typen. Det är ju som en mänsklig varelse nästan. Den är så vacker och så potent att köra. Du vet, när den kom 61 med 265 hästar
och en Porsche 356 så hade 60 hästar. What are we talking about? Liksom. Wake up and smell the coffee. Det blev ju en E-Type. Tyckte jag då när vi började hitta bilar i Kalifornien. Så att jag älskar kraften, jag älskar utseendet. Magiskt. Men innan E-Typen fanns något som heter XK-bilar. Och många tycker kanske de är ännu vackrare. Bland det vackraste som fanns. Om man frågar Clark Gable som körde en sån. Men 50-tal, 60-tal. När är man född? Vad tycker man om, va? De är lika trevliga. Men E-Typen är lite lättare att köra. Detta är lite mer skulptur. Men om vi tittar runt lite, alltså därifrån jag står nu så ser jag, du har en 111 cabriolet där, Mercedes, som jag vet inte, 250 eller 280 vit. Och framför den står en Testarossa. Mm. Och så bredvid så är det en Lotus, vad heter den, XL va? Ja. Och en Jaguar Mark 2 och där har du en Ferrari 355 och apropå Porsche så har du en 356 där och... Och ytterligare en 111 cab och en Alfa Montreal utanför. Alltså det här är ju fantastiska bilar allihopa. Men nu tänker jag på så här. Du är ändå bilhandlare. Ska man inte titta efter bilar som är lättsålda då? För att jag menar, de här bilarna är ju värda enormt mycket pengar till rätt personer. Men en Alfa Montreal, om man inte förstår vad det är ju inte den där enklaste bilen att bli av med, gissar jag. Hur tänker du där? Jag tänker så här att när man kommer in på Autoklassika, när vi byggde den här salongen år 2000, millenniet, då ska man, det ska vara som en bilmässa året runt. Här ska vara 21 plusgrader trots det stormar ute. Här ska vara golvvärme, här ska vara skönt att vara. Och fantastiska skulpturer. Och Alfa Montrealen tycker jag är otroligt vacker. Sen kanske inte det är Sveriges lättsåldaste bil. Men det är en annan femma. Men grejen är det att är dess låga produktionsnormer och bilen är så vacker som man nästan tuppar av när man ser den. What are you afraid of? What can go wrong? Du kan gå in på Blocket och se 500 Volvo V70 till salu. Men du hittar inte en Montreal. Är det någonting här i hallen eller någon av dina hallar här, du har lite gömslen och sådär. Är det någonting som du inte kommer att sälja? Allting är ju till salu egentligen, men det är klart att det är vissa guldkorn, så att jag är en riktig entusiast. En del av mig är en väldigt seriös entusiast. Så jag har en X-Corona 40 Jaguar jag har haft i 30 år. Jag har en gammal Porsche 356 Continental jag har haft med min pappa i över 30 år. Jag har en Fiat Dino Spider vi har haft i över 30 år. Så att det är vissa bilar som får faktiskt bli familjemedlemmar. Stanna i släkten, helt enkelt. Jag måste ändå fråga dig, alltså, även om du säger ni är hela världen som marknad och sådär. När du pratar om bilarna så får jag ändå för mig att du inte tar alla beslut helt på affärsmässiga grunder. Det är helt rätt. Det är faktiskt mycket känslor inblandat. Och det är väl kanske en liten tuff grej för mig helt mentalt ibland. Det kan jag säga. Det vill jag erkänna. För nu så är det så här, nu fick jag höra talas om att du hade en BMW 325 cabben E30 som inte var utlagd. Och det är min kompis Nisse som har haft den och sålt tillbaka den till dig. Och då fick jag rycka lite. Men nu har jag lyckats övertala dig i alla fall så jag tänkte ju köra härifrån i den. Tycker du det känns okej då? Jag har en väldigt trevlig dotter och hon är hemma nu i coronakrisen från Stockholm. Så hon har fått låna den några dagar. Och den här BMW Cabrioleten E30 är ju det bästa efter M3an, va? Och den här är stål, lacksilver och svarta sportstolar. Den är så tidlös i design och vacker och en vettig peng idag. Så att jag tänkte den skulle kanske stanna kvar i familjen. Det är en trevlig bil att köra till stranden med när man bor här i Ystad. Så lite är det att jag får ta över en familjemedlem av dig? Eller? Vi kan säga så här, Bobo. Ska du sälja den igen så har jag första king. Den är viktig. Ja, det där var ett trevligt besök. Trevliga människor och trevliga bilar, bättre blir det inte. Men hur gick det då? Fick jag köpa bilen? Det fick jag. Och nu ska ni få se på den. Här är den. En BMW 325i från 1988. I BMW-kretsar också känd som E30.
Med undantag för BMW M3 så var det här det dyraste och finaste BMW hade att erbjuda i E30-serien. Alltså 3-serien. Den är alltså någon form av delfingrå med svart skinninredning. Den har gått massor med mil, men den är i otroligt fint skick. Självklart så kommer jag med en fullständig rapport senare. Men nu tackar vi för idag och tack för ett fantastiskt trevligt besök på Autoklassika. Ses snart igen. Hej!